Hej allesammans och välkomna till en ny video. Och idag ska vi sminka oss med bara viralt smink ifrån TikTok. Och jag vet att ni älskar TikTok precis lika mycket som jag gör. Och har ni fortfarande inte hittat in till TikTok, kika in, alltså det finns så mycket roligt där. Jag har givetvis en helt egen TikTok där jag absolut laddar upp liksom regelbundet. Inte lika regelbundet som här kanske, men ändå bra. Jag kan klippa in min TikTok här om ni är sugna på att följa mig. Men idag ska vi alltså göra ett full face med smink som är dunderviralt och har varit det under en ganska lång period skulle jag säga. Och jag tänker att vi inte skjuter upp det här längre, utan vi hoppar direkt in i full face av TikTok viral makeup. Har ni någonsin hängt på den svenska delen utav TikTok så har ni definitivt sett det första märket som jag vill prata om, och det är faktiskt en parfym. Och jag har pratat om det med en del på mina kanaler, inte super mycket. Det är svårt att göra parfymcontent tycker jag, men jag försöker trycka in det där jag tycker att det passar. Och jag tycker verkligen att Essence, som är ett svenskt parfymmärke skapat utav en kvinna som heter Jonna, som är för övrigt otroligt söt och trevlig, hon gör parfymer under namnet Essence. Och nu har de släppt precis två stycken nya. Det här är Clean Vibes och Orange Blossom. Och jag kan säga det, snacka om att ha knäckt virala TikTok. Jag tar för övrigt på mig nu då Orange Blossom som är supersöt. Ja, den är precis ny så jag har bara använt den någon gång. Den är supersöt men ändå blommig och helt ljuvlig verkligen. Jag älskar den. Men jag vill verkligen ta upp det, snacka om att vara viralt och snacka om att göra det bra. Hon har verkligen knäckt hela TikTok-koden med hur man når ut till människor och har byggt hela sin business på TikTok, vilket jag tycker är så jävla imponerande. Hon är otroligt inspirerande och imponerande. Och de här dofterna är supertrevliga. Den här ska vara inspirerad utav någonting, vad heter den? Love, i alla fall från Killian. Och den är, jag har den ifrån Killian och de är lika alltså. Men där är de två nya. Hon har också släppt nyligen Clean Vibes som är en jättefräsch och lätt doft. Om man gillar dofterna från till exempel Clean så kommer ni tycka om de här. Så det är det första vi ska prata om denna dagen. Men vi ska hoppa vidare till sminket givetvis. Vid det här laget så vet ni att That Base från Glosscons är min favorit ögonskuggsbas. Men någonting som nyligen har gått viralt igen, och den produkten som jag använde innan Glosscons That Base, det är nämligen P. Louise Eyeshadow Base. Jag har den i färgen Rumor 01. Och det här har gått dunderviralt igen som en av världens bästa ögonskuggsprimers. Och alltså jag kan inte annat än hålla med. Den är enormt bra. Varför jag gillar, nu är den här lite ljus, den här färgen som jag hade kvar hemma. Anledningen är att jag tar bara en platt pensel sen och jobbar ut den. Anledningen till att jag har gått över till Glossgods That Shadow, eller That Base, är att jag tycker ett, att den torkar ner på ett skönare sätt på ögat. Den här kan kännas lite stramig ibland. Och som sagt, den här färgen är nu då lite ljusare än vad jag brukar ha, men jag ska ändå lägga ögonskuggor över. So it doesn't matter. Och den här är för övrigt inte riktigt vit. Den är fortfarande lite annat pigmenter i den liksom. Men den här har gått viralt igen har jag sett, och jag ser att det är så många som hoppat på den här trenden med färgade ögonskuggsbaser, och det gör mig svinglad. Som ni vet, som sagt, så tycker jag att That Base är bättre ifrån Glossgods, men den här förtjänar all hype som den bara kan, som den bara kan tänka sig att få. Den är verkligen löjligt bra. Jag tar en liten svamp, jag har inte hört att blöta den, jag får gå och blöta den till basen sen. Men den är verkligen så himla bra och förtjänar som sagt all hype. P. Louise är ju ett väldigt roligt P. Louise är ett väldigt roligt sminkmärke generellt. De släpper otroligt mycket roliga och härliga produkter. Och ja, om du gillar ögonskugga så förstår jag hypen. And I approve. Och allting i den här videon har jag testat förut. Jag gillar också att göra den här, ni vet, ja, jag gillar att göra den här typen av video där jag redan testat den, förutom den här produkten. Och ni kommer att känna igen den här produkten, för jävlar vad den gick viralt för typ ett år sedan. Det här är antagligen, jag har inte öppnat den här kartongen än som ni ser, den silad här. Det här är antagligen en av världens mest vackra produkter. Det här är ifrån ett märke som heter Florasis, och det är ett, om jag inte missminner mig, kinesiskt märke kanske. Det är i alla fall, jo, eller Shanghai, Kina väl, ja.
Jag är ganska säker på att det är ett kinesiskt märke, det är i alla fall ett asiatiskt märke. Förlåt att jag nu fick en brain freeze. Oj, ska vi se, jag ska klippa upp den bara. Men alltså ni kommer att känna igen den här. Okej, okay, så ser alltså ytterkartongen ut. Också ett work of art. Men nu ska ni få se the real work of art. Så här ser alltså utsidan ut. Jag ska ta bort plasten direkt. Kolla nu, hoppas den inte är sönder. Åh, oh, kolla. Alltså kolla in printet på den här. Om ni har hängt på TikTok så har ni sett det här någon gång. Alltså om ni har tittat mycket på skönhetsvideor på TikTok. Det här är något utav det absolut vackraste jag någonsin har sett i smink. Alltså jag kan inte, jag kan inte med ord beskriva hur vackert det här är. Och wow, säger jag bara när vi pratar Florasis, jag vet inte riktigt hur man säger, antagligen inget utav det. Eftersom det är asiatiskt så har det säkert en mer asiatisk flair på namnet. Men wow, och jag är så taggad. Som ni förstår så vill jag ju fokusera på den här blåa med tanke på vad jag har på mig. Men alltså, vi måste ju testa och se om den här är någonting att ha. Jag tror att vi började i fel ände idag. Jag tar den här lite ljusare bruna här nu på en stor fluffig pensel. De verkar inte ha några namn och gud, man vill ju typ inte doppa saker i den här. Jag skulle ha tagit ett foto först alltså. Men jag doppar den här försiktigt då. Jag vill inte förstöra de här små fåglarna, men det kommer man att göra. Och sen, oj vad pigmenterad. Jag vet inte varför, men jag förväntade mig typ inte det. Om jag ska vara helt ärlig så gjorde jag verkligen inte det. Okej, okay, I'm excited about it. Jag klappar in den här längs hela min globlinje. Alltså den delen där ögonlocket, det rörliga ögonlocket och mitt ögonbrynsbenslock träffas. Och wow. Wow. Och jag är lite chockad nu. Jag förväntade mig verkligen inte den här typen av pigmentering. Jag trodde att den skulle vara mycket mindre pigmenterad. Nu är jag taggad på den här blåa kan jag säga. Jag börjar sedan bara flytta min pensel fram och tillbaka som en wind wiper motion. Och flyttar fram och tillbaka helt enkelt för att mjuka upp den, är så lättbländad. I'm shook alltså, jag trodde faktiskt inte det, jag vet inte varför jag inte trodde det. Men jag trodde nog faktiskt inte att den skulle vara så pigmenterad och fin. Men de har ju gått jätteviralt då. Fina vackra produkter som den här kan gå viralt bara på hur otroligt vackra de är. Men hypen har liksom hållit i sig. Så samtidigt så förstår jag ju att de inte var dåliga. Men alltså den här är så lättbländad. Kolla bara på den. Ja wow vad fin. Alltså jag är så taggad på den här blåa så jag kan inte hålla mig borta från den alltså. Oj oj oj, den är så himla pigmenterad. Oh my god, jag trodde att det här var mer av en satinskugga. Men det här är en full on skimmer. Jag skulle ha tagit en platt, helt platt pensel. Nu tog jag en platt och fluffig. Jag måste typ byta pensel en sekund. Jag tog en platt härifrån LO Cosmetics istället. Oj vilken fin blå, lägg av. Och den är så pigmenterad. Och det här är typ den mest drömmiga blå jag sett i hela mitt liv. Jag tar den första bruna skuggan och jag förväntade mig verkligen inte att den skulle vara så här pigmenterad, så jag blev lite chockad nu. Eller mycket chockad nu. Jag vet inte riktigt hur jag ska rädda det här. Jag behöver få bort lite pigment. Jag bländar i alla fall kanterna nu och ser om det här blir, gud den här blev mycket mer sotad nu. Jag tänkte att det här skulle bli, jag tänkte att det här skulle bli en mjuk liten blå situation och nu är jag liksom, jag är redo för rave här nu. Den är så himla fin. Jag packar bara på efter att jag har bländat den liksom, så packar jag bara på den blå över locket igen så att man verkligen får skimmereffekten. Shit alltså, den här är snygg alltså. Det här blev verkligen en höstsminkning fort. Men enormt vacker. Jag testar bara att ta, jag tror att jag tar den här pearly. Oh, vad i hela. Alltså ärligt talat, vad är det här? Det här är så fint. Jag bara sket i det andra ögat nu helt. Jag brydde mig inte ens längre. Jag tar lite grann på den fluffiga och så bara bländar jag ihop de här. Så att jag får lite halo-effekt. Jag kan säga det att när jag la på de här skuggorna, det här var inte riktigt visionen för looken. Men nu
Är jag helt såld? Skojar ni eller? Vad är det här för skugga? Vad händer? Ska jag behöva köpa hem alla de här nu? Vad händer? Jag förstår ingenting. Jag är i chock. Det här är så fint. Alltså jag vet att det ser helt galet ut nu, men låt mig bara fixa det. Så ska det, alltså jag ska göra båda ögonen. Jag ska göra allting. Jag bara glömde bort den här nu. Jag bara zonade ut nu. Den här är så himla fin. Det har ramlat ner en hel del, men det är också för att jag gick in. Jag tänkte att det här var mer av en så här, ni vet, satinskugga som, för den såg liksom inte as skimrig ut i pärnen, utan jag trodde typ att det var mer en mattskugga som hade lite kin i sig, eller lite skimmer möjligtvis. Så jag tänkte det gick ju med stor fluffig. Det var så fan att allt har ramlat ner här. Herregud. Låt mig städa upp det, göra det andra ögat. Och sen ska jag bara samla mig lite, känner jag. Ja, låt mig säga att jag verkligen gillar och förstår grejen i alla fall med Florasis, I don't know, paletter. Och jag sa någonting innan, jag tänkte på det nu när jag satte på mig ett par fransar, att det här är alltså deras Soaring Sunlight palett helt enkelt. Så färgen heter det. Så nu tänker jag att vi fortsätter med basen. Och det är ju så mycket smink som går viralt på TikTok precis hela tiden. Alltså hela tiden. Men jag tänkte att vi börjar någonstans som jag tror att ni allihopa är, vad ska man säga, vana, bekanta. Och ni vet ju allihopa att jag älskar Milky Makeups Hydra Grip. Det är min favoritprimer. Men Elf har ju släppt Power Grippen. Och jag skulle säga att jag tror fasen att den är ännu mer grippande. Den stora skillnaden med de här, jag pumpar alltså ut 2 stycken pumpar. Man använder dem på samma sätt, men den stora skillnaden är att jag tycker också att Milky Makeups variant är mer återfuktande samtidigt då. Hela nyckeln med de här är att inte jobba ut dem för mycket. Alltså man ska inte jobba med dem för mycket, utan man bara drar ut dem så här på huden. Det behöver liksom inte vara så... Ja, du behöver liksom inte gnugga in dem så här. Nu visar jag bara lite. Utan bara dra ut dem där de ska vara. Och sen låter du, jag dubbelkollar så att jag har på alla ställen jag vill att det ska sitta. Och sen så låter du den bara vara. Vill man göra den ännu mer sticky, spruta ett varv settingspray och låt det torka in innan du fortsätter med basen. Men jag ska visa er nu utan att ha väntat. Okej, om jag väntar lite till så kommer den sitta helt, men kolla. Den sitter ändå, alltså som sagt jag ska vänta, ge den en minut så ska ni få se att primern sitter där den ska. Okej, nu har det gått lite drygt en minut, kolla nu då, jag har ingenting på den här, inget lim, ingenting. Alltså, det är klart att den inte kommer sitta där för alltid, det är ju en big ass primer, men kolla bara. Alltså den är sickening alltså. Vill ni ha en primer som verkligen fäster smink, nu är hela den här kladdig geni, men som verkligen suger åt sig och liksom klickar fast sminket, så är det här ett sjukt bra alternativ. Och jag kan också säga det att den är lika bra som Milks Hydra Grip, men jag som är torr får ett finare resultat utav Milks egna, för att den är också lite återfuktande. Så det är den stora skillnaden. Men det är en sjukt viral produkt som fortsätter att säljas ut på gång, på gång, på gång, på gång. Med alla rätt, för den är ljuvlig. Jag har en hel video på den här nästa produkten. Men alltså den har gått viralt och den är dunderbra. Det här är Chanel's Water Fresh Complexion Touch Touche de Tint Le Beige. Jag kan inte franska. Men det här är alltså deras skin tint. Och den här är... Ja, som ni ser har jag använt den en hel del. Men ni ser att den har som ett serum och sen är det inkapslade pigment i. Som när man lägger det på huden så spricker pigmenten och ger en jättefin, vad ska man säga, finish. Och den här är ljuvlig, jag ska visa här nu. Jag sprutar ut 3 stycken pumpar, det är ganska små pumpar för att det är en liten pump. Och sen så bara tar jag lite här. Lite här uppe och lite här. Sen gillar jag faktiskt att jobba ut den här med fingrarna för att spräcka de här liksom små, vad ska man säga, pigmenten. Och den är verkligen så fin alltså. Snacka om att jag förstår varför den här har gått viralt. Den här typen, nu går jag in i svampen när jag liksom har spräckt upp dem. Jag förstår varför den här typen av produkt hela tiden. Den här är också väldigt lik, jag har inte testat den, men alltså hur den är liksom uppbyggd, själva den här grejen. Väldigt lik Rose Inks Tinted Serum. Det finns andra liknande produkter på marknaden. Men den här är verkligen den som har gått dunderviralt.
Och jag förstår verkligen varför han har gjort det. Jag köpte den här direkt när den släpptes och gjorde en full YouTube-video på den om ni vill se liksom, ja men du vet, om ni vill se all the deeds. Men också en sån här produkt som jag verkligen förstår, som sagt, varför den går viralt, för den är verkligen så fin. Den ser så otroligt naturlig ut också. Många skin tints är jättelystriga liksom, och våran hud är ju inte så naturligt, även om vi tycker ofta, många av oss, att det är fint. Så den här ger mer en naturlig skin tint, om ni förstår. Jag ska titta närmare bara så att det ser bra ut överallt. Här är vissa till exempel och blända ut. Nej men just att den ger den här väldigt så här, min hud ser bara ut som min hud, bara lite mer filtrad, om ni förstår. Och I really like this. Så Chanels lilla skin tint, otroligt fin om ni vill ha en skin tint som faktiskt ser ut som hud. Så gör verkligen den här från Chanel det. Jag vet att det var många som testade den här efter att jag gillade den så mycket i min video. Lämna jättegärna en kommentar om alla de här produkterna om ni tycker att de är liksom, if it's worth it, så att säga, nere i kommentarsfältet. Och eftersom vi också har då en väldigt lätt bas, så vill jag givetvis ha en väldigt lätt concealer. Och den här busen hörni, alltså, det här är... Alltså den, är den här snart slut eller? Jag tror typ att jag har använt den här så mycket. Det här har varit min favorit nu hela sommaren typ. Det här är Rare Beauties. Ah så ja. Rare Beauties Under Eye Brightener. Så det här är inte nödvändigtvis en concealer, utan det är mer en uppljusande, utjämnande produkt. Och det passar perfekt ihop med, ja som sagt, den här börjar nog ta slut lite, om ni undrar varför jag får gå in i den 600 miljoner miljarder gånger. Vilken tur, för att den här färgen som jag har köpt har varit alldeles för ljus. Men det här är alltså en produkt som är uppljusande och lite utjämnande. Den är inte direkt täckande om ni förstår. Och den är, åh, den är så fin. Och här förstår jag också återigen verkligen varför den har gått viralt alltså. När den här släpptes nu så var det var ingen, alltså ingen pratade om någonting annat på halva sommaren liksom, än den här. Och jag förstår verkligen det. Den bländar ut så himla. Jag har den för övrigt i färgen, innan jag glömmer att säga det, light. Och nästa gång jag köper en ny, vilket jag absolut kommer att göra, så kommer jag köpa nästa shade. För att jag föredrar inte när det är riktigt så här ljust. Jag tycker att det blir lite väl ljust. Men den här är verkligen worth every single penny. For show. Den är så himla fin, så himla lätt, så himla, som sagt ni ser, det täcker liksom inte varenda liten imperfection eller vad ska man säga. Alltså den täcker liksom inte allting, men den täcker allting som jag bryr mig om. Jag vill bara se pigg och fräsch ut. Jag behöver liksom inte se perfekt ut, ingen av oss är perfekta liksom. Nu sparkar jag på er, jag hoppas att ni mår bra. Jag ska sluta sparka på er. Absolut ljuvlig produkt. Vill ni ha en superlätt täckande concealer som också ljusar upp och håller den här otroligt fina, då tycker jag definitivt att ni ska kika in den, så att säga. Alltså den här det här är Maybellines Stay, vad heter den ens? Super Stay 24 Hour Puder. Och jag har ju då gillat en lite mer matt bas. Nu är inte den här Chanel basen speciellt glansig, men jag har ändå, när hösten börjar ramla in här, vilket den snart gör, då lägger jag ett jättetunt lager med ett mattpuder. Och så här gillar jag det här pudret ganska mycket, så som folk har använt det som en superfull täckande foundation. It's not my thing. Det finns som sagt en, jag har också gått på den svenska marknaden mätt viralt med den här när jag testade den, och jag gillar den inte. Alltså jag gör inte det, jag tycker faktiskt att det här är en av de sämre produkterna. Jag har liksom gått lite perioder med, jag gillar den inte, jag gillar den, jag gillar den inte. Och jag kan verkligen se, jag har ett hårstrå här någonstans. Jag kan verkligen se, men hallå, jag ser den ju här, ja, jag ska ta bort den alldeles strax. Nej, här. Så. Jag kan verkligen se varför det här är en sån himla delare. Men på det här sättet då, alltså ta lite, slå av och sätta så här, så är det otroligt trevligt nermattande puder som också ger lite extra täckning. Vilket jag kan tycka är nice mot hösten och sådär. Så jag gillar den. Men jag förstår också som sagt verkligen varför det är en vattendelare. Den är extremt matt. Och om du använder liksom den som den är tänkt. Alltså typ med en sån här liten, ni vet. Så här liksom.
Förstår ni? Så får ni liksom en fulltäckande, väldigt matt, väldigt, ja, fulltäckande produkt. Och gillar ni det, och ni är oljiga och så, då kommer ni att älska Maybelline-pudret. Vi har ju inget rouge, vi har ingen bronzer, vi har ingen highlighter, med andra ord, jag ser hela platt ut. Och antagligen den mest virala bronzerprodukten, kanske genom tiderna, måste ju vara Drunk Elephants Bronzy Drops. Och det här är egentligen tänkt att det ska vara typ mer som en blanda i din dagkräm för att få lite liv typ av produkt. Men jag gillar verkligen den här som en renodlad bronzer. Den är väldigt, väldigt lätt. Och ärligt talat så hade jag typ kunnat använda den här som jag använde till pudret. Men jag tror att jag ska ta en lite, lite mindre. Och jag gillar att använda en stor fluffig pensel. Jag jobbar liksom in det i penseln. Och sen så börjar jag liksom bara att re ut den. Det här är en vattenbaserad produkt, så den är otroligt lätt på huden. Och jag liksom bara, jag kommer alltid gå över med den. Ni ser hur mycket mer liv jag fick i ansiktet nu. Jag kommer att jobba med den här ganska fort. För att den, eftersom den är vattenbaserad på det här sättet, och den är väldigt tunn, så torkar den ett väldigt, väldigt fort. Och två, den sätter liksom ner sig. Så om man inte jobbar med den fort nog, eller om man inte blandar ihop den med en fetare kräm då, så torkar den väldigt, väldigt snabbt. Så mitt tips är att var inte oroliga. Jag tar upp det som är excess på handen bara. Var inte oroliga över att det liksom så här, det blir fläckigt lala. Kör ni bara i tunna lager ganska fort, så bländar den här ut till perfektion. Och jag tycker det här är nog antagligen Drunk Elephants bästa produkt. Och då är jag ett Drunk Elephant stan. Jag tycker att de är så himla bra. Deras Rosy Drops, som också är typ den lite mer rosiga färgen av den här, är ljuvlig. Speciellt om ni vill ha, speciellt om ni vill ha den här lite blush, se frisk, frisk och ung och skön ut utan att se sminkad ut, så kommer ni älskar de här. De här är också enormt bra på grund av att de är så himla tunna i konsistensen. På, de är enormt bra, vad heter det? Ja, de är enormt bra. Det var, du skulle avsluta den här meningen också, Margareta. Kan du avsluta den, snälla? Jo. De är också enormt bra på annars osminkad hud, förstår du vad jag menar? Om ni inte har foundation, primer etc. Och de ser ju extremt naturliga ut. Så jag älskar Bronzy Dropsen, och jag tycker att de verkligen är värt varenda krona. Och jag vet att de är dyra, men de är också extremt dryga. Så ja, älskar. Du kan också blanda ihop det med, som sagt, en moisturizer, med en highlighter. Du kan ha den på kroppen. Det är verkligen en multiprodukt. Multiprodukt utan dess like. Which I really love. Och en relativt ny produkt för mig. Jag vill köpa fler, och framförallt så vill jag testa mer från det här märket. Det har bara inte blivit så. Jag håller lite fingrarna på att vi kanske får en adventskalender ifrån dem i år. Men det här är ifrån märket Made by Mitchell. Och Mitchell är ju en brittisk makeupartist som också är otroligt stor på sociala medier och har då lanserat sitt eget märke. Och Mitchell är otroligt duktig på att sminka andra människor och sig själv givetvis. Och de här liquid blusherna är eran personliga favorit. Jag har typ så här, de ser inte så nice ut, men de fortsätter att gå liksom viral, bla bla bla. Jag tror att jag fick den här, just den här färgen, i en kalender förra året. Det här är Peach Sugar. Och jag kommer inte ihåg vilken, nej, jag behöver svamp. Jag kommer inte ihåg vilken adventskalender det var som den kom i, men den är trevlig. Just den här som heter Peach Blusher tycker jag är superfin på mig. Jag känner mig också superfräsch i den här. Sitter väldigt bra, men den är väldigt matt. Alltså för att vara en kräm så är det lite liknande, du vet, att man, den torkar ner, den är väldigt tunn, den är typ mossig i konsistensen. Och sen så blir den väldigt, väldigt tunn på huden och sen torkar den ner. Vilket gör att den har otroligt lång hållbarhet. Så om jag skulle behöva en blush, ett rouge som ska sitta väldigt länge, jobba långa arbetsdagar, jobbar inom vården, blir svettig, ni vet det där, då är det här ett jättebra alternativ, och jag tror verkligen att ni skulle tycka om den. Jag vill köpa mer från det här märket. Om ni har testat mer från Made by Mitchell, jag vet att ni är en hel del som är verkligen Made by Mitchell fans. Skriv här nere i kommentarsfältet vad ni tycker att jag ska testa. Vill ni att jag ska göra ett full face Made by Mitchell kanske? Annars så säg vad jag ska testa, så ska jag direkt när jag ser de här kommentarerna nu här inom några dagar beställa det och sluta skjuta upp det. För att jag tycker att de är bra, och jag älskar brandingen som är såhär limegrön. It's really cool. I like it. Och apropå limegrön, så ska ni snart få se läppprodukten för idag.
It is viral for sure. Det är nog den senaste virala bland de här grejerna så. Men vi ska hoppa in på lite highlight först. Och den här kan jag inte visa upp öppen så himla mycket, för den är broken. Och det är faktiskt så den gick viralt allra först. För att den här, jag svär alltså, om 100 personer har beställt den, vilket är många, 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 många fler, så är 90 av dem har kommit sönder. Och så gjorde även, nu ska vi se, min. Den är alltså extremely broken. Men det här är alltså Rare Beauty's highlighter. Jag har den i färgen Enlighten. Jag vet inte hur man säger det. Jag tar bara en liten pensel, jobbar in i locket lite eftersom den är så sprucken. Och kolla, åh! Oh! Ja, men den här är så fin. Och jag har också hört, ni vet att jag är en Swiftie. Alltså jag, Taylor Swift i mitt, det är en religion i det här hemmet. Och jag har hört att det är den här hon använder på turnén, hörni. Och det tycker jag också att det ser ut som, att det är den här hon har. Men kolla bara, nu blev det highlighter idag, hörni. Men den är så jävla fin. Så att även om den gick viral för en skittråkig sak, jag hoppas verkligen att de gör någonting åt det. Det är en väldigt mjuk formula, så jag förstår det. Men då kanske man kanske kan göra någonting, tänker jag, med förpackningen. Jag vet inte om man kan det, men jag tänker att de borde göra någonting åt det. Det är de säkert redan på. Men skitsnygg förpackning, jag absolut avgudar ju Rare Beauty. Jag tänkte förut att jag skulle göra ett full face Rare Beauty, är ni sugna på det? Lämna en kommentar i så fall, för då tänker jag att det blir nästa video jag filmar i så fall. Så då kommer den här när som helst. Men jag vill jättegärna veta, jag vet inte om ni tycker att full face med märken är så roligt längre. Men jag gör gärna det också liksom, så skriv i så fall. Men jag absolut älskar den här och jag tycker verkligen att den förtjänar all hype, synd bara att den kommer trasig som fan. Personligen hade jag varit den typen som jag brukade vara, ni vet, klonka runt på necessär med allt mitt smink, då hade jag ballat, för det hade jag hamnat överallt. Och it is what it is. Innan jag gör läppen och också bara gör klart mina ögon, så hoppar vi in på setting sprayet. Och setting spray är såna här saker som går viralt, går inte viralt. Har ni sett de här, ni vet, när de swatchar? Jag vet att Moa Jönsson här i, alltså hon är svensk, hon brukar göra det mycket. Ni vet att man swatchar tre färger och så tre färger. Och sen sprayar man setting spray på ena. Och sen så ser man hur de jämför, förstår ni? Och så liksom gör man så här. Och den här, resultatet av den här är sick. Det är Milk Makeups Eclipse Setting Spray. Du vet, de har ju också Hydra Grip Setting Spray, ni vet, som är typ lite mer oljig, flötig, shishing. Men det här är alltså då det här är alltså den matta. Och jävlar vad sminket håller bra. Och jag har använt den här i sommar när jag ska ut, när jag ska på krogen, när vi har varit utomlands. För jag har ju ändå varit utomlands lite det här året så. Och den är hella matt. Så vill du ha en setting spray som verkligen är matt utan att ge, ni vet, alla setting sprays ska ju liksom så här skakas. Men om man inte skakar vissa matta setting sprays, då får man liksom, vi ska se, nu när jag inte skakade så mycket, jag skulle ha visat först. Jag ska bara spruta många. Ah, fuck, jag skakade för mycket innan jag visade, skulle ha gjort det. Men då kan man få så här vita liksom fläckar på sminket. Och det är för att det är liksom materialet eller den ingrediensen som gör att det blir matt har liksom klumpat sig lite. Det är så det funkar, som man måste skaka. Och den här är i alla fall svinigt bra. Och jag har en kompis som heter Emma, som ni säkert har sett på min Instagram en hel del. Det är en av mina närmsta vänner. Och hon älskade också den här, men hon sa det, jävlar vad matt. För hon fick en sån här mig, jag hade en extra. Och hon bara, den är så jävla matt. Jag bara, det är den. Och jag vet att ni är många som tycker att man blir lite för glansig av setting spray. Så kolla på den för den anledningen. Med det sagt så älskar jag den här flaskan och älskar den här sprayen. Den är svinigt bra. Oj, jag kom på att jag har en fläkt här, så jag måste spraya åt det här hållet. Mm. Älskar du mycket setting spray. Hohoho. Jag blev lite snurrig av att stänga ögonen så hårt. Tush. Jag låter den här torka helt. Sen går vi vidare till läppen. Jag gör klart mina ögon så länge. Jag kunde inte heller välja vilken läpppenna som jag skulle använda. Så jag tog fram två stycken som jag vet har gått lite så här. Jag vet inte, dunderviralt eller inte. Men jag behöver ha en läpppenna under nästa produkt. Så jag kommer välja utifrån färg. Men det är alltså Lip Cheat från Charlotte Tilbury. Och den har jag i färgen Hot Gossip. Eller Rare Beauty's Kind Words Matte Lip Liner i Humble. Och jag tror faktiskt att det kommer bli Rare Beauty. Jag har använt båda de här en hel del. Och de här är så trevliga båda två. De är väldigt lika faktiskt. Jag tror faktiskt att jag kör, som sagt, Rare Beauty. Den här går också att skruva upp, vilket jag älskar. Och de här läpppennorna, eller den här läpppennan, är så trevlig. Rare Beauty går viralt hela tiden.
Och det är ju såklart väldigt mycket för att den har en grundare, alltså Selena Gomez, som är otroligt älskad och omtyckt på sociala medier generellt. Såklart har det med det att göra, och därför går saker gärna viralt, folk gör de sakerna. Sen är Rare Beauty extremt duktig på sin marknadsföring, och de släpper relevanta, roliga, uppfinningsrika produkter. Och jag älskar ju personligen Rare Beauty. Alltså älskar. När jag testade dem första gången så var jag inte the biggest fan, men de har verkligen växt på mig. Och allt nytt som jag har testat senaste typ året har varit helt sjukt bra. Deras senaste släpp som var kajalpennor, alltså typ kräm, gel, liners, det är det bästa jag har testat i kategorin. Och det tycker jag säger en del. Nu ska jag sätta på den här läpppennan som inte går när jag pratar. Och sen tar jag alltid någon liten pensel och liksom, ja, jag bara ut pennan lite grann. Wow, den här läpppennan är fin alltså. Vill du köpa fler färger? Vilken, har ni testat de här? Vilken är er favoritfärg i så fall? Ni brukar vara duktiga på att gissa vad jag också gillar. Mm, superfin i alla fall. Men den här, jag pratade om det här på min Instagram ganska nyligen. Men alltså, det här måste vara något av det mest virala på senaste alltså. Det här är MAC Cosmetics, deras Squirt Plumping Lip Gloss. Och jättemånga då influencers, bara för att få uppmärksamhet, har de tagit upp jättemycket och sen bara kletat över hela sig. Men de här är sjukt trevliga. Det här är alltså den gröna som heter Like Squirt. Och den är inte jättegrön som ni kommer se. Ah. Men formeln på de här är ljuvliga. Så hela grejen är att inte ta upp för mycket. Eller skar säga. Vad la jag lilla penseln som jag använde nyss då? Åh nej. Lord have mercy. Jag tar en till då. Jag tar bara en. Jag gillar att jobba in den här lite. I läpparna liksom. De är plumpande. Och den gör ett bra jobb att plumpa. Det är inte asplumpigt, men de plumpar på. Och det syns lite skillnad, men de här formulan är så härlig. Och jag älskar, du vet, hur färgerna ser ut. Jag vill köpa fler såna här färger. Men det är bara den här och den genomskinliga jag har fått tag i. Och I'm very sad about that. Jag vill gärna ha fler färger, jag hoppas de kommer in i lager snart. Men alltså, så himla härliga. Också worth the hype. Kanske inte köpa den gröna om ni vill använda den varje dag. Men kanske den rosa, röda, genomskinliga, ljuvliga, 100% ljuvliga. Och där har ni ett full face med TikTok virala sminkprodukter. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul att titta idag. Glöm inte bara att kika in på min TikTok om ni är sugna på att se ännu mer sminkcontent ifrån mig. Och tack så jättemycket för att ni hänger här. Jag hoppas att ni har gillat den här looken. Vad tycker ni om den blå ögonskuggan? Är vi inte lite i fall vibes nu eller? Jag tycker verkligen det. Men tack så mycket för att ni tittade idag, så syns vi igen i min nästa video.